Oh my god, nu ska Samir köra. Ska du köra bil? Han har precis tagit körkort. God morgon och välkommen till en ny vlogg här på kanalen. Ni verkar gilla att man har kommit igång med det här igen. Jag är sjukt trött. Det är... Fan är det för dag? Fan är det för dag? Idag är det fredag. Det är inte alls, det är torsdag. Torsdag är det och vi ska åka på turné. Samir och hela gänget kommer. Vi ska till Öland. Mat- och kulturdagarna på Öland. Mitt hår lever sitt egna liv idag. Jag orkar inte snacka så mycket, det är för tidigt. Här är jag i alla fall packat ihop för några dagar. Sen ska vi flyga till Lycksele och Luleå också. Här har jag legat och sovit en natt. Och just det, den här. Det här är absolut viktigast när man är på turné. En ögonbindel så man kan sova ordentligt i bilen. Och sen självklart hörlurar. Nu är gänget bara 10 minuter försenat. 10 minuter försenat. Varför vi alltid sena är, det får ni fråga Samir. Någon kan aldrig hålla tiden. Tror vi älskar honom då. Han är söt. Där är jag. Ska se om vi får in den här. Okej, nu är vi alltså på väg i turnébussen. Är det bra eller vi ska till Öland? Det var typ en vecka sedan jag träffade Virre. Det var 2 veckor sedan. 2 veckor sedan, det är fett nice alltså. Nu ska vi möta upp Sebastian Tadros och våra grymma dansare. Sen ska vi åka iväg. Lyssna, vi har 4 spelningar. Vi har med Z.E., Aniston, Demina, Petter, Naida. Det kommer bli fett roligt i helgen. Det blir skitkul. Nu ska vi döda. Det blir super, det är bra. Vi kommer se sen ungefär hur uttråkad man blir i den här bilen. Vi kommer sitta hur många timmar i den här bilen? 5-6 timmar idag, säkert 5-6 timmar imorgon. Då åker vi hem imorgon natt. Kommer vi vara i Stockholm imorgon? 00. Och sen flyger vi dagen på. Tadros! Hej! Är det bra? Ja, för fan! Välkommen in i gänget. Bror, hur mår du? Jag lätt. Är du trött? Jag ser det. What the fuck, vad är det med dig? Jag funderar på att göra morgondansen sen man är igång. Ja, kom igen nu, kör! Hur gör man morgondansen? Visa! Bra! Ska jag försöka får vi se en... Jävlar! Vad fan gör du? Det där är inte masken, gubben. Du ska hoppa på den här 3 timmar sen kör du. Let's go. Tjena tjejer, är det bra? Det är dags. De här är så söta alltså. Mår ni bra? Kom, hoppa in. Jag ska inte uppehålla er. Första stoppet, efter 2 minuter blev vi alltså max. Alla är hungriga. Max. Jag är skithungrig. Shit vad jag är hungrig. Är du på 10, bror? Nej. Kolla dörren. Nej. Åh, jag orkar inte. Den besvikelsen jag kände i min mage när de sa att det var stängt. Nej. Så att inget max, utan det får bli en korv på macken istället. Ja, ja, det är väl bra det med. Den ser ändå god ut. Det här blir bra. Ja, då har vi precis vaknat. Somnade till lite. Vi är... Var är vi någonstans? Det här är Nishti, det är vår turnémamma. Är det bra? Jättebra. Hur känns det att jobba med oss? Oj, vi tar en annan gång. Vart är vi? Västervik. Kolla hur mysigt det här stället är. Det är såhär gammeldags grejer här. Asmysigt. Jag älskade typ såhär karameller när jag var liten. En såhär Pippi Långström karameller, ni vet. Så här är gänget. Har ni vaknat? Vi ser. Vad ska vi ha idag då? Vad finns det? Wow. Kolla hur fint det här. Det här är det som är så nice på turnén när vi kommer till alla de här idylliska ställena. Tjena gubben. Tjena mina. Är det bra? Härligt. Det är fantastiskt. Hur gullig. Vad ska du ha, Tadros? Köttbullar. Shit. Farmor köttbullar. Han är som bebis. Jag känner att det är bebis på att jag dricker pulver. Han dricker pulver och äter köttbullar och äter potatismosen. Det är alltid jag som brukar vara bebisen idag, Tadros. Alla skär om sina beställningar. Jag tror jag tar en sån alltså. Han har precis sprungit och frågat om det är färsk potatis. Sen springer han och frågar igen. Kolla vad det är för, om det är farmors eller mormors köttbullar. Ja, laxtorsk och säg. Okej, vet du vad, jag kör en sån. Samir har skaffat kort. Och det är godkändes. Jag ska få företagskort också. Ska du börja betala själv nu? Tjena, jag kan ta en... ta entrecôn fast med färsk potatis. Då kör vi på det. Det blir grymt. Lägg aldrig nycklar på bordet, Nishti. Samir, kan du hämta min plånbok också? Vi fuckar hans liv. Är du taggad för idag? Så fint väder. Kolla här. Det här är liksom det som är nice med turnén. När man liksom får se mycket fina platser. Mm. Vad tog du för mat? Jag tog en kycklingsallad. Nice. Vad tog du? En entrecô med färsk potatis. Ja, men vadå? Alltså, ja, det där som... Tusen tack. Kolla vad fint. Mums. Ja, ah, shit vad gött alltså. Jag spår ingen mat. Du får vänta. Som vanligt, jag säger alltid specialbeställningar, då får man vänta till sist. Ja, det har gått en halvtimme sedan jag beställde min mat, alla andra äter upp. Nishti ville att ni ska få se hennes mat, eller min mat men jag. Hon sa att om hon hade kollat på en vlogg, då hade hon velat se... Vlogg! Vlogg. Alltså man ser ju inte maten, det är... Du vet att du och jag... Oj,
jävlar. Det låter som du som våra farmorar. Vi ska inte kolla på en sån här vlogg, du och jag. Det heter vloggfarmor. Okej, nu ska vi visa här. Det här är maten i vloggen. Får jag äta nu? Hallå, vet ni vem som alltid äter först? Kameran. Hej, där är den. Det är djur i bilen. Vänta, chilla. Nej, där är den. Nej, det där är en fluga. Stripan. Vad ska du säga då? Nu ska de göra en videohälsning här. Tjena. Vänta, du ser när Blixen kommer. Tjena Lyxele, det här är Samir och Viktor. Jag vet att ni firar 60 år, på lördag kommer vi att fira det med er. Vi ses. På Lyxele djurpark, peace. Det sa du. Nej, jag sa Lyxele bara. Ja. Tjena Alan, det här är Samir och Viktor. Vi kommer till Borgholm och spelar på mat och vad fan heter det? Kulturmässan. Exakt. Vi ses där. Heter du det? Nej, man har kultur. Vad heter det? Mat och Öland, mat okay, och musikfestival. Okay. Mat och musik. Det här är Samir och Viktor, vi kommer till Borgholm. Vad heter det? Öland, mat och musikfestivalen. Vi ses. Peace. Men jag älskar videoinspelningar. Skojar du eller? När ska vi ses? 16:30 här, kör. Voilà. Jävlar vad blått ljus det blev. Jag ska bo på bottenplan. Här bor jag. Shit vad nice. Vi bor på strand alltså, så att jag har balkong, TV. Vad vi var lyckliga. Jag har faktiskt tänkt på en sak. Jag vet inte hur många gånger jag har bott på hotell de senaste 5 åren. Jag tror att jag har bott på så sjukt många hotell. Där. Och likt alltid när man är på ett hotell så måste allt packas upp också. Så ni får stå. Alla hotell har alltid så här pisshår för mig. Så jag brukar alltid ta med mig regn och sånt. Skor ställer man alltid bredvid varandra. Och jäklar, här kommer det bli åka av ikväll. Alltså vi är på strand, det här är det roligaste partystället. Här har jag haft många av mina fyllor och kallor. Nu är vi på väg. Är ni taggade på gig? Det ska bli skitkul. Tjena Taros! Alltså jag lovar att folk kommer vilja att jag använder sådär kameran snart. Det är så jäkla jobbigt att släppa runt på. Den där är så stor. Det känns som att jag måste gymma lite mer om det är såhär, jag... Det är bra. Okej, Taros och jag ska alltså ta varsin tequila innan gig. Det är ju fredag. Det är torsdag menar jag, men det är sommarlov. Hallå, nu kör vi. Okej, ska vi ta en varsin då? Salt tequila citron. Vilken ska jag ha? Ta det här direkt i näsan, Viktor. Och sen sveper du och så äter du. Nej, så dricker du inte. Okej, slicka upp det där. Ja, okej. Salt, lugn. Slicka, dricka. Men salt, den. Exakt. Bit, ja. Är du med? Skål då, skål. Ja, men jag häller ju ur det. Och sen saltet. Yes. Han undrar vad fan jag håller på med. Det är små barn, ungdomar. Helvete, du dricker två dagar. Bra jobbat. Jag dricker bara en gång på 2 gånger per år. Jag dricker 2 gånger per år. What? Hi girl. Hello girl. Står du två? Okej. Det är de här tjejerna som hjälper oss att filma. Tom. Bästa. Är du taggad på gig? Ja bror, vad tror du? Hur kul ska det bli? Alltså faktiskt, nu har jag längtat efter det här. Vi tänker bara, du filmar typ min dick. Här är jag. Ja, där är du. Nej men alltså, jag har varit sugen nu. Varför? Vi har varit hemma i fan 2 veckor. Nu är det dags. Det finns ingenting roligare egentligen att stå på scenen. Det är så jävla kul. Kolla, det är palmer. Det känns som vi är i Magaluf. Magaluf? Här är Samir 1 och Samir 2. En fräsch version. Nej, du är fräsch du också. Du var ju snygg. Fråga vem som får ligga. Hej bror. Ska jag hjälpa dig? Det går ut för. Nu är logerna mer en husbil. Håll i lås. Ja, det här är våran sista sommar, så här ser det ut. Det här är våran husbil. Den har 14 tums fälgar från, tror de är överskottsbolaget. Jag tror de hittar dem på laget. Wow, här är det grejer. Chips och nötter. Vilken fet rider. Det här är nästan som Swedish House Mafias monter garanterat. Nötter, eller vad fan är det? Vindruvor. Det här är vad vi har på våran rider alltså. Jo men här har jag inte grejer. Här är det. Jag går inte att öppna ryggen.
Skål. Vilken spelning, Samir. Vad många folk du drar. Vad kul! Hej! Det är lite gles här. Okej, vi ska bara testa ljudet lite. Mår ni bra, Borgholm? Ja! Kul! Det här är alltså Borgholm. Hej, hej, Borgholm. Ja, man gör alltså ett soundcheck innan, en halvtimme, cirka en timme innan. Nej, man gör alltid soundcheck, det här är inte spelet. Man gör alltid soundcheck innan man kör, typ en timme senare. Så kolla hur ljudet låter, så att allt är synkroniserat. Så att Tadros vet vad han gör. Tadros, mår du bra? Bra, då kör vi. Vänta, nu ska vi köra soundcheck. Nej, men nu är vi på väg. Aj, fotan i helvete. Jag slog rakt i den där. Jag älskar att du står och njuter där inne också. Och här har vi några som har vunnit en tävling som hade med Boost. Melina är nu. Elina och Nicola. Och Vilgot. Så nu ska vi se om jag kommer ihåg alla tre namn. Nicola, Melina och Vilgot. Elina, Nicolas och Vilgot. Perfekt, jag kommer ihåg det. Perfekt ju. Bra, är det bra med er? Det är bra. Jag har också startat YouTube-kanal. Eller jag försöker, det går inte sådär. Det går svinbra ju. Ja men det går framåt. Ja, vad fan, du har gjort första klippet. Ja, jag vet. Det är bra. Eller? Nu ska vi snart köra spelningen. Här har vi en kille som är lite bättre på filmen än vad jag är. Han har lite bättre kamera. Nu är det dags. Okej, både alla in med händerna. Och hej, var med, kom hit. Hej, var med, kom. Allihopa, familj, kom. Är du med, Nishi? Hej. Då kör vi. Kör vi, Borgholm. Let's go. Put your hands on this man. Gör det. Ge mig en kram, bästa. Snyggt. Bra, berätta, hur gick det? Ja, vi fick få in ropningar, en gång till ropningar, så det blev jävligt bra. Som vi sammanfattar spelningen i runda slängar, det var riktigt bra spelning. 9 av 10. Ja, det tycker jag. Tack Borgholm. Tack Borgholm, vi älskar er. Puss. Det här är det bästa efter spelningarna, det är det man ska få hälsa på alla. Mår ni bra? Jag var gulliga ni är. Är det bra? Kan ni inte säga hej till min YouTube-kanal? Det är min första video. Nej, min andra video. Nej, det är bra. Nu ska vi ta lite bilder här. Här är vi två killar som kan sjunga på riktigt. Fan vad kluckunga ni är alltså. Riktigt duktiga. Grymma är ni. Samma fan vad grymt. Ha det bra nu. Ha det bra. Kul att träffa. Fan, du skulle jävla vakterna. Vad gulligt. Okej, men när skulle vi mötas då? 10:08. Ja, vi kan ju gå till baren då. Ja, lätt. Är den här? Ja, kan jag ta den nummer nu? Så. Jag gillar att det ser fram och tillbaka i vloggen. Jo, vi ska supa. Nej, vi ska inte supa. Jo, vi ska supa. Bestäm dig, för fan. Jag vet inte, jag kan inte bestämma mig. Vi super imorgon. Nej, vi ska inte supa. Vi ska liksom... Vi ska ha kul. Ja, vi ska... Man, liksom, man måste tänka på att sunt förnuft. Vad betyder det? Okej, nu är vi alltså tillbaka på hotellet och jag känner bara så här, shit. Gå ut och bara känna att man lever lite. Kolla på det här. Precis här utanför där vi bor. Här. Wow. I alla fall. Spelningen gick skitbra. Jag är asnöjd. Det känns som att publiken var med oss. Det var full fart på scenen hela tiden. Och det man kan säga så här, efter en spelning, man är så sjukt slut i huvudet. Jag kan säga, jag är så trött just nu. Så egentligen skulle jag bara vilja gå och sova. Men jag vet att hela gänget ska gå och käka middag. Så jag tänkte att jag tar en snabb dusch, börjar mig klar. Och sen gör vi oss redo för middagen. Oh my god, nu ska Samir köra. Ska du köra bil? Hur känns det när Samir kör? Han har precis tagit körkort. Tuta igen. Skåla för arrangören och ett grymt gig. Skål allihopa. Och skål för Viktors nya YouTube-kanal. Prenumerera, likea. Ge han 20 000 likes på den här videon så kommer det bli video. Men om får det, då dansar Samir naken. Lyssna, 25 000 likes på den här videon så släpper han ett nytt avsnitt nästa vecka. Alltså, wow. Det var inte så lite där. Kött du kom med. Är det här någonting för veganer? Ja, men det har grejer för veganer. Men just jag den här skojar. Tallriken var på någon veganer här. Tack så mycket för att alla kollar på den här YouTuben. Ja, om ni får om Victor. Vi får säga tack för att ni har kollat på den här vloggen. Tadros. Följ mig på Instagram. Bra, se.